God morgon allihopa, välkommen till en video. Jävligt kul att det här, jag hoppas ni mår dunder. Vi är i Dubai och idag kommer det hända jävligt feta grejer om du frågar mig. Det är tidig morgon, klockan är 9 någonting på morgonen. Jag är fortfarande hemma hos Oliver. Ja, det känns som att det är mitt i natten. Ja, legit. Så du beställde lite frukost. Yes, vi har lite pannkakor och lite ägg och skit här. Måste ladda upp, stort gympass idag alltså. Idag blir det riktigt, riktigt nice. Ni kommer se, ni har säkert klickat in på videon för ni ser vad vi ska göra idag. Jag ska träna tillsammans med Larry Wheels, det här kommer bli jävligt häftigt. Och jag kan tänka mig att det är ändå några som sitter där som inte har någon aning om vem han är. Men ni kommer få se lite senare. Det är en stor gubb och det är ett stort namn, så det kommer bli häftigt som fan. Stora namn. Det är stora namn, big names, big names. Är det här man käkar när man är fitness? Ja, exakt. Det här är daily liksom go to. Lite pannkakor, lite smör. Lite lökiga, jag vet inte fan vad det här är, jävla omelett typ. Det sjukaste av allt är att Oliver beställde det här frukosten. Det tog 20 minuter för den komma. Alltså det är liksom, det är snabbare än... Det tog 20 minuter för att laga. Ja, nej, det tar... Eller, alltså ska jag ställa mig i köket och göra pannkakor och någon omelett och grejer? Diska, ta fram allting. Ja, det tar längre tid. Så det är så här, det är fett värt att bara beställa liksom. Jag måste tagga på den här videon i alla fall. Vi kommer göra lite annat än att bara träna också. Vi ska ändå upptäcka, eller jag tänkte upptäcka Dubai lite. Jag var ju här i mars tidigare i år och filmade en divers billig resa med Kasper. Och sen jag käkade en burgare varje timme i 12 timmar och så vidare. Men det var fortfarande så här, Dubai är ju jävligt stort. Det finns ju hur mycket som helst där att upptäcka. Och jag har inte hunnit upptäcka allting och jag kommer inte kunna göra det idag heller. Det finns fortfarande, jag har liksom sett 10% säkert, jag vet inte. Så det är, jag kommer behöva dra tillbaka hit någon annan gång säkert också. Nu kollar vi ägget. Det var jävligt gott. Jävlar! Pannkakan. Hur mycket kall ser den här? Nej, jag vet inte. Ja, det är typ... Den är sockerfri. 20 kanske? Per liksom 100 mil. De här kan ju inte vara nyttiga. Nej, nej. De här är ju för goda. De här är alldeles för goda. Man kör fett onyttiga pannkakor, men man kör sockerfri sirap. Vi ska smälla i oss här nu. Gör oss ordning, sen blir det gym efter det här. Klockan 11.00 ska vi vara på gymmet. Det låter ganska tidigt sådär, men jag kom från Sverige till Dubai i... Igår typ. Alltså lite igår, eller i förrgår måste jag säga. Så det är såhär, och Sverige 3 timmar bakåt i tiden. Som att nu är det som att klockan är typ 06 i Sverige liksom. Och jag brukar inte dra upp vid 06 och gymma när jag är hemma i Sverige. Så det är mitt i natten alltså. Jag är lite trött alltså, men det får funka, det får duga. Välkommen tillsammans, glöm inte tumma upp, likea. Det är samma sak, fast i två olika språk. Subscriba, prenumerera, samma sak där. Så hörs vi, eller hörs. Så kör vi igång. Fucking hell vad det är varmt. Shit. All right, vi ska gå till Sveriges bästa gym nu. Sveriges bästa, vad fan ser det? Vi är inte i Sverige. Det är världens bästa. Det är världens bästa gym, det låter sjukt att säga. Men det är sant faktiskt. Och om ni har sett min förra Dubai-video, då vet ni varför. Om inte, då kommer du få se alldeles strax. Och till er som undrar vad jag ska träna idag. Det är inte biceps, det är inte rygg, jag ska inte säga egentligen, men det är inte bröst, det är inte axlar, nej, det är inte triceps heller, det är inte traps, det är ben. Det är fucking leg day, jag kan behöva det ändå, så det blir bra. Legs med Larry, det blir nog skitkul. Jag vill ju försöka få in någon armbrytning med handen, eller typ att vi kör några snabba bickor eller whatever, någonting annat också. Det har varit kul. Jag kan säga att solen skiner sig in i helvete, det är typ 30 grader varmt, 32 säkert. Det är sjukt, för det är typ molnigt samtidigt, men det är ändå så jävla varmt. Ja, jag fattar inte hur det här fungerar. Jag klagar inte. Right, så har vi gymmet. Det här är utan tvekan världens passiv. Jag kommer gå igenom lite mer sen hur gymmet ser ut och så vidare. Lite mer, men alltså det här är ju ena rummet. Det är sjukt. Jag tror vi sa det förra gången också, men vad kostar alltså full pris ett gymkort här ett år? Jag vet inte, det är typ alltså, 20 papp kanske, svenska. Men alltså för en dag är det 600, så det är typ värt det alltså. Ja, det är det. Ja, jag fick betala en massa jävla kronor. All right, så Larrys manager är här nu.
som och vi väntar på att Larry ska, eller vart är Larry igen här? Ja, han står väntar på dig. Ska jag gå dit eller? Nej. Vi väntar här. Han är här. Han står och väntar vid läggsen. Jag känner mig så fucking liten där inne. Som en räka. Vadå? Städarna av Anglen typ alltså. Ja, de går runt och bara moppar lite golv och de är större. Det spelar ingen roll hur stor du är. Kommer hit, alltså begravd är typ såhär. Ja, han är störst kanske, men alltså det är så här. Oavsett hur stor du är så är det ändå så här någon som är lika stor som det här inne liksom. Ja, nej men alltså ut hemma i Sverige på Nordic liksom. Jag kan känna mig, ja men rätt. Jag känner mig rätt ajt när jag kliver runt där. Så kommer jag hit och bara, vad fan är jag alltså? Jag vill bara gå in och ställa mig och köra biceps i ett hörn typ. Det What's up, man? How are you doing? Actually, I met you in earlier this year, in March, when I was here. Okay. I don't know if you remember. Then, yeah. Okay. Oh, yeah, we remember. Yes. Yeah. It's you, right? So it's legs today. Legs today? You train legs, right? Sometimes. I prefer biceps, but... I can tell. What do we start with? We'll be starting with 60 squat plus squat. Okay. Just doing four, maybe five sets of five reps. Easy stuff. Okay. And then we'll move on to the bodybuilding accessories, like leg press, leg extension. Okay. All things I'm sure you're familiar with, or maybe not. I don't know, I'm looking at those things. Look at these things. Yeah, okay, okay. I never skip leg day, but you never know. All right. But you don't do like some cardio before? This is the cardio. Okay, yeah. All right. Han sa att han körde en all time PR för typ 2 veckor sedan. Alltså. Han gjorde det? Ja, så han har fortfarande lite... Han har ont i benen. Alltså. Nej, men det är en stor man liksom. Vad ska man göra? Eller vad ska man säga? Jag ser mig som en liten räka. Återigen. Det är så här, ben är... Jag har absolut inga bra ben. I know. Så när jag kommer hit och redan känner mig lite med mina armar och biceps, det som jag typ tycker är okej ändå liksom. Hur tror jag känner med mina ben? Alltså, på riktigt. Det här är ju skit. Det är väl nog skitbra det här. Vi kanske lär oss någonting idag. Jag hoppas ni kanske lär er någonting. Jag tror jag klämde på hans dicka senast jag var. Du klämde på hans dicka? Ja, jag tror jag gjorde det. Peak made it a little bit bigger, you know? Yeah. Yeah, when you tore that one, right? Exactly. This one I tore. It doesn't look bad, you know? Like, it actually looks like kind of sick. Yeah. In clothing, it looks good. Yeah. Clothes off, depending on the angle. On stage, it might look like, I don't know. Yeah, not right? Good. From this angle, no. But if I do a double bicep. Oh my shit. God. Okay. Whoa. Whoa. I know, like I have a double head there. I do have a double head now. That's crazy, bro. Yeah. I'm going to be on shock 3 for me. Do you need any warm-up or anything? Warm-up? Cardio. Warm-up? No cardio. No, nothing? No, cardio. We have some new plates in the gym, so I'm going to try and find some of those. You start or? I'll start the first set. Let's just get... Dolly short. Squats med sån här typ av stång. Vad kallas för? Jag vet inte fan. På svenska. Vad kallar du för? Larry, what do you call the bar itself? I call it safety squat. Safety squat. Jag kör det en gång. Det är faktiskt nice dock alltså. Ja, det är det. Det är bättre än vanliga alltså. Alright. It's great, you know, if you have any upper body injury. Or you have very poor mobility in your shoulders. Mm-hmm. You don't have to worry about having good mobility here. You can just hold the bar here and easily keep your chest upright. So you have a good technique. Okay. Yeah, very painful. It's very painful, bro. Yeah, it's very painful. Den här sången utan någon grej. Is that one of those no pain, no gain, just pain? No gain at all. Just pain. Well, with only one plate, it's fine. Yeah, it's nothing. Utan då ger vi höjd till 100 kågar. Nu bryter jag min nacka.
great range of motion, and no one's going to dispute the depth on those reps. No one's going to dispute the depth. How low are you going? Oh, okay. On those reps. Oh, okay. Yeah, ass to grass. Ass to grass. Oh yeah. Is it still a warm up for you? Yeah. So I'm gonna probably, well, I have to work up to 4 sets of 5 with a bang out quickly, and then I gotta do 1 set of 5 rep max. So you're hitting a max today. Yeah. Oh yeah, shit! I mean, I just hope we can get enough weight on the board. Well, that's the cool. Yeah. Show me. Jag vet inte om jag klarar den här vikten. Jag klarar. Tror du det? Ja. Utan kudde? Alltså de ska hämta en kniv och skära upp den här jävla grejen. Nej. Jo, så då kommer vi lösa det, men... How did it feel on the back, like on your neck? So, to try and avoid it being right, resting right on my bone. Yeah. I bunched up my traps. Like that? Yeah, yeah. Basically, I retracted my scapula. Yeah, yeah. So, you know, when you do the straight bar, that's essentially what you're doing. Yeah. You're that's creating very true. Cushion. Yeah, yeah, yeah. With this, it's protracted, it's relaxed. So there's no cushion, it just goes right in your bone. That's why it's so painful with this. Makes sense, yeah. Jag skär upp den här kudden med en liten kniv så vi kan sätta den på själva baren. Alltså, nu är det 160 kilo här som ska lyftas. Och jag brukar inte köra 160 kilo så ofta när jag ska skåta. Så nu kör vi någon annan typ av variant. Så ser jag, jag vet inte. Det här är liksom, jag... Du kommer få upp den och lära sig bakom dig. Ja, det är, alltså, det är, han får min motivation och bara skriker på honom. Bara, kom igen. Alltså, jag känner mig som en riktig jävla monubi, alltså. Okej. Oj. Beautiful. Ja. Yes. 3 more. Okej, 2 more. Yeah. Allt går när Larry står och skriker på honom bakom. Då är det mesta möjligt. Kör i plattan där i början. Okej. Okay. Det är för enkelt. Easy. Snyggt. Enkel. 4 plates? Ah, yes sir. 4 plates. Okej, så 4 plattor nu. Det här är alltså... 180 tror jag? Ja, det är 180. What do you aim for your like 5 rep max? 5 rep max? Well, Ronnie, I did 600 for 14. So if I can do like... Wait, for how many? 14. Oh my god! So, that's insane. That was a good day. I thought you said 4, awesome shit. 14. What was Ronnie saying? Lightweight, baby. Yeah. Come on. Lightweight, baby. Let's go. With this, today, if I can fit 7 plates, that's all I can probably do. I can't fit more than 7 plates anyway. At the most. How many get 7 plates? Yeah. What's that in kg? That'd 7. Be 300 kg. Yeah. 300? 14 plus 20 kg. Yeah, yeah. About 300 kg. Yeah, because 300 kg. Inte illa det här, alltså. Alltså, ja. Tjena, tjena. Att jag tog på mig linne idag är största misstaget. Men sanningen är att jag har typ inga andra tischer kvar. Det var typ sista jag hade med mig. Ja, oh, fuck. Så, men... alltså, ett. Bara att köra liksom ben med linne. Bara det är liksom lite så här. Oh, den är nej, ganska nej. Vågad. Och gör det med Larry. Och så det är liksom... Jag vet inte vad jag håller på med. Vad är ditt PB på... Nej, men alltså, jag, så här, jag tog 100 typ... 175 i skott, eller 2,5 år sedan kanske. 170? 175. Ja. Och det är så, det var rätt bra då. Det kan vara typ 3 år inte, ingen aning. Ja. Jag körde någon jävla bananvariant då, så jag fick fett ont i ländryggen. Efter det så bara, jag vet inte vad, jag slutade maxa i bänk, mark, squats, allt samtidigt. För att jag bara... Inte värt det liksom. Nej, jag tyckte inte värt det. Så nu idag när jag brukar köra ben så brukar jag typ... Rätt av 120. Ja. Och vad var det här? 140. 140. Ah, ja. Så där är det då. Yep, yep. Yep. Okay. Yep. Yes, sir. Wow. Oh, easy. Ja, vi survivor den.
I mean, you're doing super raw. No belt, no wraps, no sleeves, nothing at all. So, well done. Thank you. So we're doing 5 now. The objective is 7. We've been praying to Vanosa Gym God for many months, many moons, and finally, you got some Larry friendly plates. I actually have to do my 5-rep max after 4 sets of 5. So I'll do like a few sets with 6 places to change. You guys can do it. So you're gonna eat your max set after your working sets? Yeah. Okay. My coach likes to torture me a bit, so. Oh, this is great. But the working sets are not gonna be challenging. I'll have a few reps left in each set. They'll kind of work as like a warm up. Så det han kör precis var 1, 2, 3, 4, 5 plates. Oliver, hur mycket var det här i kilo? Många kg? 220 kilo. Det är mycket vikt. Det är jävligt mycket vikt. Och han ska gå för alltså 4 plates till. Alltså 2 till på varje sida då. Men det är sick. Det är helt sjukt. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Jag kommer inte köra på det här då. Och det känns jobbigt. Hur kändes det på 140? Var det svårt eller? Alltså 140, jag tog 2 reps. Det var ganska, alltså det kändes inte bra alltså. Alltså 120 var jävligt nice. Det låter ju fjantigt att säga det, men typ, jag tycker typ 100 är skitnice och pumpa typ så här typ 12, 13, 14 reps då. Alltså jag tycker det är det, helt ärligt. Fan, jag får typ ont i knäna om att köra så höga vikter. Ja, exakt. På skott alltså. Men det är nästan mer nice att bara kolla på när han tar ett PB här. Ja, det är liksom show alltså. Ja, det är live show här liksom. Ja. Snyggt. Det är då 6 plays på varje sida. Det här okej, nu jävlar. Vi kör. Let's go. Yep. Okay. Han bara rappar på det. Let's go. Let's go. Alltså det där är 260. Alltså stången, alltså den hänger ju ner. Alltså den lutar ju. Jag vet inte om man ser det på kameran, men den gör ju det. Det är helt utsiktligt. So far so good. All right. Great. All right, so here we got Swedish snus, as we call it. Like everyone does this in Sweden. Not here, not here. It's tobacco, but how about this one? What do you think? Let's see it. What does that look like? This one looks like this. And this, we call this pilla. Pilla. So. It's nicotine and tobacco, but you can have it without tobacco, just nicotine. So you put it up like here. So now I have 2. One here and one here. And we call this like a double macka. What's like double sandwich. Double sandwich. Yeah, you call it a double sandwich. So this is my pre-workout right now. Så han gjorde 260 kilo i det här, på det här. 14 reps förra veckan. Ronnie Coleman var typ spot on och skrek på något grej. How much did Ronnie squat back in the days? All the way. He did 365 kg for 2. Oh wow, bro. Shit. But he said he could have done 6 that day. He was just like 2 days out, I guess. Yeah, he was like 2 weeks out, literally like 2 weeks That's out. That's insane. But like, you did 900 2 weeks out, right? I did, yeah. I mean, I didn't look anything like a pro bodybuilder than Ronnie did. But. No, but like, it's still like 2 weeks out from a show, 900 pounds and stuff. Like. Ironically, I was at my strongest 2 weeks out. Yeah. I need a back spot, by the way. So let's pop on it. This is 7 plates. I'm going 6. Up. Fan, läskigt det där, alltså, mannen. Ja, mannen, om man ska göra vad han ska göra, liksom. Curla 260. Det där är fan. Nu jävlar, nu smäller vi på. Det är 6 nu alltså. All right. You got 2 more with this? Oh, yeah, this one more and then probably. You're 7. Yeah. Det här är fan läskigt. Det är PB för mig också alltså.
Ja, du ska spotta den här vikten alltså. Det är inte lätt. Let's go! Come on, easy lad, come on. Easy. Come on. Go! Nice! Let's go. Han kommer stanna på den här vikten och köra ett set till. Alltså det blir alltså tredje set på det. Eller? Fjärde, ja eller hur? Fjärde set. Grejen var, han hade tänkt att köra en till, men det fick inte plats. Nej, exakt. Egentligen ska det vara en större stång, men... Den där stången är inte jättenice, jag känner det också. Den är ganska typ läskig. Men jag tror inte det finns fler såna här smala 20-or. Och även om det skulle finnas, jag vet inte om det går på alltså. Det är typ så här mycket liksom. Ja, det alltså kör han utan clips, det kommer ju flyga, Victor. Ja, det är det. Det kommer ju flyga. Den böjs också liksom ner. Så ja, det är... precis. Så vi vet inte hur det kommer sluta. Men det är så här, vi ska ju köra ett benpass. Det här är ju bara första övningen liksom. Så vi vill ju fortsätta. Så vi låter han köra sättet, sen kliver vidare. Yeah. We're going to do 5 sets of 20 reps. I think sets of between 12 and 20 on the leg press are incredible for leg development. This is just good. Så Larry vill köra någon variant där han vill sätta lite människor som sitter här uppe som han ska liksom pressa. Så vi får se det gå. Ska han göra det? Ska det sitta folk här? Jag vet inte om han ska göra det nu. You don't normally train legs? I mean, sometimes. But see, that's what I mean. Like, his legs are the same size as mine, and he doesn't train them. It's not fair. Not fair. And over it. Vad säger du? Har du större ben än Larry, eller? Nej, absolut. Skojar du? Alltså, mina ben är inget bra. De är inte bra. Speciellt inte mina vader. Kolla på det här. Ser du den här? Hitta tag i den och bara rycka bort den, liksom. Du vet. Det är ju minimal. Nej. Nu får han fan skärpa sig. Ja, vad fan. Det är för jävla vikter. Han bara ligger och chillar på den här vikten liksom. Mina ben skulle brytas av om jag körde. Wow, after doing those squats here. Yeah. I mean, you did 4 sets. Larry, wait. Ja, verkligen. Det är lätt. Han rappade bara typ 40 på det. Table, time when you're done. Yeah. Nick. Yeah. There it is. Oh, yeah. Oh man, goddamn. Yep. Easy. Oh yeah. Okay. I think you're at 10. Oh. Yeah. That's about here. Yeah. Yep. Easy. Yep. Oh yeah. Beautiful. Back up just like that. Yep. Shorter range, focusing on the quads. We got this. There it is. Okay. Yep. All right. Yes. Nej, men det är... Nej, men det känns bra. Det känns bra. Alltså här, det är måndag morgon. Jag kör ben. Jag har aldrig kört ben en måndag morgon. Nej. Jag tror aldrig heller kört ben en måndag morgon heller. Men vi gör det nu. Det är bara international chest idag. Eller hur? Jag tänkte att vi skulle köra till tutta då, men nej, tydligen inte. Men det är helt fine. Helt fine. Come on, boss. Yep. Yep.
I'm not used to train leg on a Monday morning. I think it's the first time ever. What's your PR here? Well, with Ronnie a week ago, I did, I guess, 12 plates each side for like 8. 8 reps? Yeah. I think I did 12 for 8. But you did do, what, 1,000 pounds or something? It was, well, your max on the press, remember? It was 2,000. 2,000 pounds. Yeah, I did 2,000 pounds, like 4 reps, I think. Oh my god. That was a couple years ago. That's what I told him. That was a couple years ago. Yeah. That's like a car. Yeah, like a smart car. Smart car. Yeah. Wow, that's cool. Your heavy squat is 900? Yeah, heavy. Well, actually, it's a little bit more. My heaviest is, like 415, something like 412, something like that. 412. You're like 922. Yeah. But do you have some kind of records in something? Yeah, I have three in three different weight classes. 110, 125, and 140. One of them I still have from the 140 kg, but a couple of them I had for a few years. What was that though? It was my total. So all my total? Okay. For squat, bench, deadlift, yeah. Han slutade aldrig. Som ett år alltså. Ja, nej, hur många? Han slutade aldrig. 20 reps alltså. How many reps was it? 20. 20? Bro, right. That's not like... That's good 5 minutes. Yeah. Come on. Oh. Yes. Yeah. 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 Keep on going. Yeah. One. Two, three, four. Oh yeah. Let's go, baby. Yep. One more. Two more. Yep. Oh yeah. Du kör 7 plattor på varje sida. Hur mycket är det? Det är fan det. Alltså jag har inte så mycket vikt på leg. Nej, alltså det är så jävla mycket. Jag tar så här mycket i leg press. Men grejen är den. Alla legpress är unika också. Ja, exakt. Du kan köra 10 plattor på en och 20 på den andra. Exakt. Så att, jag vet inte. Men... Det är 7 på varje, 140 på varje sida, 180. Och så väger maskinen lite grann också. Ja, men jag... Det är bara att köra. Oh god. We're in there. We're deep inside. Come on. Right here. Yep. To my hand. Yep, back up. Beautiful. All quad. Yep. I'm with you. Come on, pick up 5 more. Yep. Yep, keep on going. I'm with you. Yep. Oh yeah. All me. Yep. All me. The hilarious shit. There we go. Oh, no. Bracket. You did black because, yeah, right? Triceps crushes. Like skull crushes. First 5 reps, yeah. So we done there? Yeah. Oh. Thank God for that, right? Kör du, mina ben vibrerar fortfarande. Alltså... Är det här favoritövningen, Oliver? Ja, för legs alltså. Lätt. Legs. Men jag brukar köra ganska tungt ändå, men... Kör lite warm-up nu. Shit. Det är jävla quads. So just the top part, right? Yeah, and then the bottom. Come on. You learned that from Ronnie? A few bodybuilders back in the day. Okay. Yeah. Ronnie just doesn't pull. Yeah. Yeah. Could you explain what it's doing right now? Yeah, it's just pre-fatiguing every part of the quads. And it lets you... Because this stack
we don't really have enough weight for it to be challenging for under, like say, 20 reps. So to make it more challenging, we just work on partial, small parts of the quad. Like we're really that almost. That burns, yeah. Yeah, we're almost ready at the full stack. I think that's pretty comfortable for you. Right? So if you just didn't. I mean, it was heavy after that heavy set of leg press, but yeah. It was good. Like it burns. Yeah. So some machines and like commercial gyms, most of them, if you're stronger than the average person, won't have enough weight for you to challenge yourself. Yeah. You'll crank out like 30, 40 reps if you just do them straight from top to bottom, like from A to B. So you have to get a bit creative when you don't have enough weight to challenge yourself. And you can play with tempo, like it'd be very slow reps, like 1, 2, 3 up, 1, 2, 3 down. You can make it more challenging or do partials and then full reps all in one set. So you can make the most of the weight. Come on. Oh, yeah. Higher? Higher? Yeah, so like you do the top four. Yeah? Good here. Yeah. Okay. There you go. Yep. Bottom? Near, I'm sorry. Yeah. Always better stretch at the bottom. You're just going like a quarter of the way up. Getting that full stretch. Now full rep. Come here. Come here. 2. Come here. There you go. 3. Come here. Yeah. Oh! Hoppa. There you go. Du ska köra till failure. Så att du inte kan köra mer. Från ner upp. Ja, bollen. Ja. Sen kommer Larry spotta dig och hjälpa dig. Vi kör 5 ner och 5 där uppe. Det är värre än innan. Är det värre? Ja. Ah, shit. Det är så skott. Kör till failure bara sen. Kopierar den när jag kommer in. Ja. Japp. Yep, got a few more in you before I come in. Yep. Yep. One more by yourself. Okay, take a big breath. Okay, now do partials, let's go. Okay, let's go, partials, yeah. Yep. Yep. Okay, take a breath. Oh, wait. Okay, let's come. Come on. Okay, now pull from the top. One. Yep. There we go. Yep. Squeeze. Yep. Squeeze. Oh, yeah. Oh, fuck. Shit. Yeah. All right, that one's good. Hello Sweden, what's up? Where is my snooze? Snooze. Oh, post workout. Yeah, post workout, not now. Okay. Now I'm gonna fucking sleep on the bench. I'm gonna try Larry, try one. 12 one, we can pull up here. Yeah. You have one? Yeah, of course. Fucking hell, man. Training, God. Live training. Yeah, like live training, bro. No way. It's a workout, right? Yeah, bro. Get some focus. We're getting training. Dial in. Legs. We do legs with Larry, really bro. See. Bro, proper. What's that, bro? Fucking, bro, you are whiter than a fucking... This guy's been living here 1 year, bro, and no fucking time. Okay, so will you be on your belly? I'll grab your leg, and then you'll be reaching for the camera. Come on again. No. Like this? Maybe more... Yeah, on your belly. Okay. Yeah. Then you kind of reach for the camera. Okay. So I'll be pulling you. For this camera? Sorry? But do it again. Like you're running away from the rack. Like do it like more this way. Basically, like turn your body, you know what I'm saying? Turn your body more this way. So need to miss it. Sure. Yeah. Okay. Okay. And then I'll be pulling you like this. We'll do one more. Yeah. So much off on me. We wrapped up, did an eternity on squats, and then an eternity times doing leg press, 100 reps of leg press basically, between the 5 reps we did. A lot of work. Yeah, that one really hurt it. Yeah, up the leg extension? Yeah. Yeah, all of it was pretty painful. Nice shot.
So you never train calves or? I did before the workout started. Oh, okay. Yeah. Oh, you already finished calves? Yeah, if I do it at the end, I will never do it. So. I've done calves like twice in my life, you know? Wow, see, you don't even need, imagine if you did train them. Yeah, but it's so, yeah, I know. Are we live? Yeah, yeah. Because I have a question, like, you've been training for how many years? 14. Yeah, and so this is a question. So I train like calves one to two times per week. Okay. But they like can't grow. Believe it or not. Should I train them more or should I train? Just yeah. Stop training them. No, definitely don't stop. Don't never give up. Yeah, yeah. I heard from people, they say, just get fat and be fat for like 3 years and running around and you will get big calves. And then you do a cut. Me. Some calves. I'm fat, but I got some calves. Right? No training. But I mean, it's genetics, right? Yeah, I mean, it's mostly genetics, like Oliver himself said. Yeah, like, look how low my insertions are, you know? Exactly. So, but that doesn't mean if you have a high insertion cap, don't train them. Still train them. Yeah. I train them before every single workout. If you do them at the end, you're not going to put 100% effort into them. So maybe you're putting like 60% intensity. If you're doing it when you're exhausted. Like, I've seen Andrew, he just walks in here and just trains calves, and then he just dips. And his calves have grown tremendously. Yeah. And he doesn't have the best genetics either. He's just putting the work, you know? Exactly. You can tell his insertions aren't that low, but he still has like a lot of mass now. Yeah. So. And that's from just not quitting, never giving up, every single workout at the beginning training calves, and then he saw big results. Okay. Because he had calves not as bad as mine, but the same level of insertion, very high insertion. Before we did this workout, I said on my Snapchat I am going to share with you and stuff, so a lot of my Swedish followers asked like a lot of questions, so I mean a typical question like, to a 16-year-old guy started to train, what's your best tips like for him or her to build muscle? You know, when you're young and you're still starting off in your bodybuilding, strength training journey, the only shortcut is by using someone that can help you, such as a reputable coach that applies to nutrition, training, extra supplements, you know, if you're going to try and make it to the top. So having a coach for each aspect of training, about a bodybuilding, is super important to getting to an elite competitive level. If you're not, however, trying to make it to the top, like become Mr. Olympia, break world records, even still, there is only one shortcut, and that is by working with a good coach. Yeah. So, and even if it's just temporarily, maybe for 6 months, several months, to learn. You learn all the basics. Yeah, exactly. That's for, so when I started training, it took me like a year to like understand how to really train and what to eat and stuff. So, I mean, if you can have that from the beginning, yes, that's great. And how important is supplements, like protein powder and stuff? I mean, protein powder, I think it's not important at all. It's super expensive, and there's nothing better than getting your protein from food, meat, yeah, fish, chicken, beef, right? Yeah. Nothing better than chicken, fish, and beef protein. Also, you save yourself money. You'll be far more satisfied having, for example, a steak or fresh cooked chicken than a protein shake. Yeah. You know? Okay. Yeah. Ready, go. Oh, shit. Look at your hand. Oh, he's got a good press on him, right? Yeah. Oh, that's good. Wow. It's a snus, bro. It's going left. It's going left. Yeah. Oh, the left. No. You left handed? All right, I'll touch you off. I'll touch you guys off. Okay. You know, grip a bit higher in your knuckles. Yeah, that's right. Exactly. Yeah. All right. Ready, go. Oh, come on, do it. Pop. Yeah. Oh, it's not like rich. Like, yeah. You got to. Good shit, bro. King workout. Hur känner Volvo även idag? Jag är nöjd. Ni hade kunnat gjort mer bra. Nickers tycker att vi körde lite, jag vet inte, men alltså, det känns så in i helvete i benen, alltså verkligen. Det är alltså ärligt talat, man behöver typ inte köra liksom 8 jävla övningar liksom. Kör man rejält på dem man kör. Under hela, när jag tävlade, under hela min diet, alltså på benpassen, jag kör bara 4-5 övningar. Alltså det är bara hack squat, eller typ en leg press, och sen leg extension, leg curls och sånt. Lite såhär accessories. Och det är så här, får du in, alltså kör ordentligt på de övningarna, då är det tillräckligt. Det är samma sak med ditt bröst och grejer. Du behöver bara köra alltså 3-4 liksom, tunga ordentliga övningar. Och bara känn muskeln och kör så hårt du kan på dem.
Jag minns, jag kommer ihåg när jag började träna, jag körde armar i typ så här 2 timmar. Man körde typ så här 4 bicepsövningar, 4 triceps. Ja, exakt. Nu kör jag typ så här 1 bicepsövning, 1 triceps, så är jag klar. Slutet av passet liksom. Så att, det gäller bara att köra ordentligt på när man väl kör liksom. Okej, vi ska testa maten som Oliver käkar varje dag. Det här är kyckling, ris och vad är det för sås? Jävlar. Shit vad nice. Det här lifestylen, alltså det är det här exakt min dröm är. Alltså att kunna öppna upp i Sverige. Alltså jag lovar, jag säger inte om, utan jag säger när. När jag har tillräckligt mycket med pengar, då kommer jag öppna upp något här. Jag lovar. Alltså kolla här, det är gymmat. Världens bästa gym precis. De har frisörsalong alltså. Du kan klippa det här, beställa mat, alltså... Massage, allting, kolla, folk sitter här. Sillar, käkar, det är lite butiker här då. Alltså jag kommer hit, jag är här liksom typ 4-5 timmar om dagen. Men det är liksom min dag. Jag kommer hit, jag tränar, käkar. Så umgås jag med mina polare här liksom, och sen, that's it. Och det är liksom allt man behöver liksom. Om du är hardcore, hardcore liksom. Alltså jag tror att något sånt här i Sverige behövs alltså. Jag säger det, när jag väl kan göra det, jag kommer göra det. Så vänta tills den dagen. Jag kommer fixa Sveriges bästa gym. Men hur som helst, det här passet, det blev kul att träna med Larry. Det var roligt som fan, jävligt mäktigt. Alltså för er som inte hänger med, han är ju liksom, han är en jävligt känd profil. Och det han gör, han har ju tävlat, alltså bodybuilding, vad är det, powerlifting, strongman. Alltså extremt mycket grejer. Han har liksom gjort jävligt mycket. Hur länge hade han tränat så? 10 år. Jag tror att var inte mer. 14 kanske var. Jag kommer ihåg. Ja. Han har tränat länge som fan. Men det finns mycket att säga om honom helt enkelt. Det hade varit nice att sitta med honom och bara köra en Q&A typ. Men jag fattar att han inte har tid. Han står nu och kör lite andra collabs där nere på gym liksom. Så det är en busy man. Videon tar inte slut här. Dagen är inte slut. Alltså klockan är 2 på dagen. Jävlar. Oh my god. Vi har varit där i 3 timmar. Ska vi gaina lite här nu. De här kycklingbitarna kommer flyga direkt in till stocken liksom. Jag kan äta det varje dag. Utan problem. All right allesammans, ett lite snabbt announcement här. Jag vill bara säga att det här är samarbete med Gymshark. Och jag är ambassadör för Gymshark, jag har varit det nu över ett år. Gymshark kör träningskläder både för killar och tjejer. Och ärligt talat, det är ett gymbrand. Eller ett brand där du kan ha kläderna, vad ska man säga, lifestyle. De kör ju väldigt sällan rea, rabattkoder och så vidare. De kör ju typ aldrig något sånt där, förutom när det är Black Friday. Och deras Black Friday kommer dra igång nu på torsdag 20.00 svensk tid. Det kommer hålla på några dagar, absolut. Men alla toppgrejer, alltså alla populäraste grejer, kommer ta slut första dagen, andra dagen, där någonstans. Så har det alltid varit tidigare. Och jag tänkte visa upp mina favoriter som jag har fått hem, som kommer att vara rea på. Det är upp till 60% rabatt på massa grejer, till och med mer rea på vissa utvalda plagg. Till en början så har jag den här tröjan på mig just nu. Jag tränar precis den här, ni kommer få se det här i en annan gymvideo som kommer om några dagar. Jäkligt skön pump cover skulle man kunna kalla det. Och sen här under har vi också en tisha som är riktigt god. Tillsammans med de svarta mjukisballerna. Nu kommer jag dra på mig massa olika kläder här. Om det är något plagg som ni tyckte var jäkligt nice och ni undrar vad det heter, så kan ni skriva en kommentar under här på videon och skriva typ okej, Sampe, vad heter plagget du hade på dig vid 14 minuter och 56 sekunder till exempel. Så kommer jag svara på din kommentar vad plagget heter om jag lyckas hitta det. Där har vi gått igenom lite plagg. Det här är som sagt bara en liten bråkdel av vad som finns på hela sidan. De har ju flera hundra plagg, om inte tusentals plagg. Så som sagt, en liten del av vad som kommer finnas på Black Friday. Mycket grejer kommer vara upp till 60%, nästan allting. Lite grejer kommer vara mer än 60% till och med. Det står på skärmen just nu, alla datum, tider, när det går live. Och som sagt, första och andra dagen, jag vill säga första dagen, då kommer allt populärt försvinna. Så var liksom, var i tid. Och det kommer finnas alltså t-shirt och plagg och grejer för så här 70-80 spänn. Väldigt, väldigt billigt. Så om du vill köpa julklappar eller köpa någonting till dig själv eller nära och kära liksom, passa på nu, det är ett bra tillfälle. Kanske köpa, jag menar vad, gymkläder för hela nästa året, I don't know. För Gymshark kommer förmodligen inte köra en ny rabatt förrän Black Friday nästa år helt enkelt. Ni hittar en länk direkt till hela Black Friday i min beskrivning här på YouTube-videon. Så tryck på den så är du säker på att du kommer dit helt enkelt. Den är även länkad i min bio på Instagram. Så om du är inne på telefonen så kan du trycka där också helt enkelt. Tack till Gymshark, tack till Bickorna, nu rullar vi vidare. All right, vi signar ut.
från gymmet i alla fall. Nej, men det känns bra. Legsen, de hurtar och det är fint. Ja, jag vet inte varför jag knappt kan gå, alltså det var det inte. Ja, nej, men det är någonting. Det var legit så här, sex stycken jobbiga sätt liksom. Ja, men det är typ tillräckligt, alltså helt ärligt. Så sen gick vi upp för trapporna nu där, när vi skulle käka också, så det... Ja, det gick knappt alltså. Alright allihopa, vi har kommit fram till vi är downtown. Jag vet inte, jag tror vi är utanför malen va? Ja, malen. Ja, exakt. Så de har ju Dubai Mall, den är typ helt stark, stor. Jag vet inte om vi ska kliva in i malen eller om vi ska bara kliva runt lite överallt och bara kika lite. Få lite nice views och lite allt möjligt. Alltså jag vet att jag inte borde klaga på värmen alltså, men alltså helt ärligt. Det är 32 grader varmt, typ 33. UV-index är 3 bara. Så det är liksom, du får inte typ någon tan knapp. Men nej, det är bara så här. Det är bara så här värme. Det är som att du sitter i en bastu typ. Ja, nej det är den. Och Olvers AC i bilen är lite King Kong också. Den har steg alltså. Det är bara varmt. Alltså man får skit i bilen alltså. Jävlar, det är så ashäftigt ut när det var vabbare. Man är jävligt snurrig alltså. Vi ska in och käka på någon restaurang här nu, jag vet inte riktigt. Vi tänkte dega lite här i alla fall. Kanske typ ta in något mer och käka. Sir, would you like your water? We can put gold on the top of the glass. No. Guld på fucking vatten. Nej. Nej. Vi frågar om vi vill ha guld på vårt vatten. Man är. Alltså, kan man se att... Jag var ute med min polare häromdagen. Och då frågade de samma sak. Han bara såhär. Så fucking kommer de in med en Pepsi med guld över hela fucking burken liksom. Ja, hur mycket mer kostar inte det liksom? Ingen aning, jag vill inte veta alltså. Men kan man inte se det här någonstans? Nej, men jag tror det är typ såhär så, 1000 lappar eller 2000. Oh my god, nice. Pay en lax för lite guld på din drick, på din Pepsi liksom. Alltså fatta den. Alltså skulle du säga att det är, alltså är det dyrt att leva i Dubai och bo här? Nej, ja, det är lätt att spendera, så fan. Alltså det är lätt att spendera pengarna liksom. Det är lättare i Sverige att gå och hitta något som är onödigt dyrt liksom. Men typ som jag nu, alltså jag har liksom, jag har min bil, jag har ett place liksom. Det är inte så jävla stor skillnad ändå liksom. För jag som inte är med, Oliver bor här. Och har gjort det typ i, vad är det, snart 2 år va? Så som jag har fattat det så är det så här, det går att hitta, det är lätt att hitta utgifter här. Alltså det är lätt att hitta dyra grejer, som fan. Alltså typ som nu här, vi vill sälja vatten och fråga om vi vill ha guld på vattnet liksom. Det går att hitta liksom grejer och, alltså det blir dyrt. Men alltså typ, vad ska man säga, typ så här Donken, typ så här vanliga sådana här KFC och allt vad det är. Det är ju samma priser, det är samma priser. Typ bensinen ligger på typ så här 8-9 kronor liten eller vad det är. Bilarna här är mycket billigare. Alltså du kan köpa en G-Wagon för typ 2017-18 för typ så här 400-500 000 här. Så bilarna är billigare, bensinen är billigare, men det är väl typ, alltså lägenheter och hus och allt vad det är dyrare. Ja, och det beror på läget också. Om du bor, alltså om du bor här, då är det dyrt som fan. Men du kan ju bo en kvart härifrån och få det för alltså en tiondel av priset. Det handlar bara om läget här typ. Typ det jag bor nu, det är lite utanför. Men jag betalar samma för det jag, alltså där jag bor nu som jag gjorde sist. Och det är 10 gånger större, legit. Det handlar bara om läget liksom. Vi sitter och ska beställa lite käk. Jag hittar något väldigt intressant här. Oliver sa att de har bra sallad här. Hittar jag en sallad här som har guld på sig. Och det är tydligen ost innanför den där guldgrejen. Alltså den kostar 159 AED. Kolla den här då. Ta det gånger 3, så det är typ 600 smärken. Bitcoin cheesecake. Det är en guldig jävla cheesecake med en bitcoin på. Ja, vad nice. Ej, den ska jag ta. Vart hittar du den? Jag tar den här. Beställer en sån. Jag beställer en bitcoin tårta. Det här ser ljuvligt ut. Okej, så jag beställer in wagyu. Toast. Så det är ju wagyu-kött. Vad tar du då? Wagyu-kebabrulle alltså. Vi är såna jävla svin alltså. Alltså vi är såna jävla svin. Ja, det är sjukt. Hey, bitcoin, sir? Yes. What the fuck is this? We can open the box? Oh my god. Okej, här, jag fick in min bitcoin tårta här. Så här ser den ut. I guld. Viktigt. Här är våra glasigare. Okej, vi börjar med wagyu. Jäkligt bra. Det är riktigt bra. Jag är inte jättehungrig. Det är bara sugen. Vi testar... Det är guld på fingret här. Vi testar bitcoin-tårtan. Mm.
Du, det smakar bitcoin. Den här var lite god alltså. Vad är det här då? Det smakar som en vanlig... Ja, bra typ. Den var helt okej. Kolla, tårtan var jag. Smakade guld eller? Ja, men den var jävligt god. Testa. Ja, det är nice. Den var nice. Smakade typ som en cheesecake typ. Ja, jävlar. Nu är det dags för cigarrerna. Annars smälter alltså. Nu är det glass alltså. Är det glass? Ja. Smakar chokladglass. Chokladglass. All right, vi har suttit och väntat i... Två timmar. Ja, nej, alltså hur länge som helst. För att den här vattenshowen ska dra igång. Och den drar igång om... En minut. Ja, om en minut drar den igång. Nu börjar. Jag känner mig som en riktig turist som står och filmar det här, men vad fan, det är coolt. Alltså vilket jävla tryck det är ändå. Alltså fattar ni vad det där kostar? Och köra igång det där, och de gör det varje halvtimme. Vad sa du? Två gånger i timmen. Ja, nej alltså, det är mycket deg alltså. Alltså folk står och applåderar och grejer nere liksom när det är klart. Ja, den är hur stor som helst, alltså den går ju långt bak dit också. Är det fett som fan. Ja, nu har vi käkat här, vi har fikat klart eller vad fan man ska säga. Proppat i oss lite kals. Det är nice. Alltså, det blir mörkt här på 5 minuter. Förra klippet när jag filmade, när det var ljust här liksom, det var ju inte alls länge sedan. Och nu är det ju som ni ser. Sitter man kvar här och bara chillar? Ja, det finns många sådana här ställen alltså. Okej, så det här, man sitter i bilen och det här är ett café. Det är som Starbucks, eller Espresso House i Sverige liksom. Där sitter någon i sin King-bil liksom och bara chillar. Jag sa det som alla locals, alltså så här, alla Dubai Emiratis liksom, de brukar komma hit. Alla sitter och fikar i sina bilar. Ja, nej, men det här blir intressant. Fan vad sjukt ändå. De bara går runt på en parkeringsplats och bara tar ordrar liksom. Ja, jag vet. Den är rätt sick ändå. Så här, det finns många restauranger också där du bara kan pulla upp utanför restaurangen. Mm-hmm. Så kommer de ut och bara med menyn typ till bilen liksom. Ja, jäklar. Det finns grejer som de kinner ett bord här också. Så sitter man och käkar så här liksom. Alltså det här, jag säger det här stället, den här staden har allting. Alltså vad har inte den här staden? Det. Ni kan tänka på, om det är bara varmt här, man kan inte åka skidor och grejer. Jo, du kan åka skidor. Du kan göra det i en fucking galleria i Dubai Mall, det precis var. Där har de en skidbacke där inne liksom och det är lifter allt möjligt, så det är, allt finns här att göra. Det är helt stört. Jag gillar det här stället. Det är coolt. Det är coolt alltså. Ja. Dubai shit. Alltså du är slut efter det där passet. Larry gjorde kaos med oss. Jävlar, den här var god. Vi sitter och fikar på en parkeringsplats en måndagkväll. Hej allihopa. Det här jag gör på dagarna liksom. Folk bara, åh, du lever livet och chillar. Alltså det är livet, men folk tror typ jag åker Jesse och skit varje dag liksom. Händer också live. All right, allihopa. Vi sitter i en taxi på väg till flygplatsen. Och nu är det faktiskt dags för hemgång. Jag vet inte, vilken dag är det idag? Alltså jag har inte ens koll på vilka dagar det är. Tisdag den 8 november. Klockan är 06.10. Mitt flyg går 8 någonting. Jag kom hit, vad blir det? Natten från lördag till söndag. Så jag har varit här i... Alltså jag har varit här till 2 hela dagar. Alltså egentligen så åkte jag hit för en annan video. Som är 10 000 kalorier på ett flygplan. Och den här videon som ni kollar på just nu kommer komma upp innan den här videon. Så ni får fan inte glömma bort att kolla på den videon i alla fall. Den kommer vara helt fucking galen. Jag vill inte säga för mycket. Spoila och så vidare. Men 10 000 kalorier på ett flygplan. Den är galen. Jag har en jäkligt King Kong-plats på flyget på vägen hem. Och jag tror det ingår någon sån här nice... Alltså så här, vad heter det? Lounge. Där du kan digga lite och käka lite frull och skit innan flyget går. Så jag tänkte att om jag kan filma där... Så kommer jag visa hur det ser ut. Jag har aldrig varit där. Okej, jag kom precis in till VIP, eller vet du det, first class launchen här. Emirates. Alltså det här är fan det sjukaste jag har sett. Nej, den är hur stor som helst. Alltså du vet, när jag flög från Arlanda till Dubai, då hade de en launchen också. Det var som ett vardagsrum. Det var hur litet som helst. Alltså det här är, jag vet inte, typ 100 gånger större kanske.
mycket, så var de trevliga dam som följde med mig hela vägen hit. Drog ut stolen åt mig. Här sitter jag i min ensamhet. Ska skanna den där QR-koden. Och där kan jag beställa lite käk. Allt gratis. Allt ingår. Det finns allt här. Alltså de har olika kategorier här. De har en egen... Det är eget område där det bara var liksom japansk mat liksom, till exempel. Och sen kan jag gå och hämta mat och desserter här också. Sen har man en skitstor bar där ute med bara massa alkohol. Ja, det är helt sjukt. Tänk att det finns folk som lever det livet varje gång de flyger. Det är första gången jag åker first class. Alltså det är, eller nej, jag flyger first class från Arlanda hit också. Men ja, shit, så där, det är sjukt. Men jag tänker väl att jag beställer in något trevligt och sätter mig och gottar i med det i min ensamhet 06.30 en tisdag morgon. Okej då, jag sitter och kikar lite på menyn här då. Så jag tänker att jag beställer en avokado, en smoked Scottish salmon toast, eggs your way, är ju nice. Alltså de har ju alltså frukostbuffé där, jag kan gå och välja själv också, så jag tänker att jag kommer göra det med. Nu har jag fått in kaffen här också, den ser väldigt mysig ut. Och våran trevliga juice, men vi vill ju ha någon mer. Vi måste ju passa på att testa det här nu. Alltså de har ju wagyu-burgare, de har homemade pancakes. Alltså pannkakor går ju alltid hem. Så är det bara. Smoothie kanske också. Mango mixed. Alltså ska man dra en kalori-challenge på i lunchen också eller? Jag kan få sushi. Kör jag då. Vi beställer in lite king här nu. Jag har gått igenom säkert typ så här bara en fjärdedel av den här lunchen. Det här är en av restaurangerna. Det är flera andra restauranger också här. Men hittills, det är som att du sitter på någon skitlyxig liksom Michelin-restaurang här. Återigen, det känns som att jag ska inte vara här. Och att jag sitter här helt själv. Det känns också bara så här. Alltså det är så jävla konstigt. Folk, ni kanske tycker jag är skitkonstigt, men det är så här. Jag har aldrig flygit first class hela mitt liv. Jag har aldrig suttit i en sån här lounge. Det här är inte jag liksom. Men det är skitkul att ta sig på det här. Och det är nice att se. Jag klagar inte. Hej på er igen. Nu har vi fått in en liten macka här. Vi har fått in smoothie, mango smoothie. Wow. Okej, den var jäkligt bra. Sen fick vi in en avokado toast med lax. Men det som vanligt faller mig mest i smaken, som jag tycker ser riktigt jäkla trevligt ut här. Kolla på den här racken. Det här är då pannkakor med lite konung på. Så jag tänker vi testar väl det här lite och så ratar vi det här vad vi tycker. Hur trevligt det är liksom. Jag vill inte kasta ner någonting på golvet nu här. Det vore ju tråkigt. Oh, thank you. Åh, herregud. Herre min skapare. Du, det här var inte dåligt. Det här beställde jag inte ens. Man kom in med en korg nu med lite goa grejer. Någon bulle. Hade någon god fyllning i sig. Det här då. Choklad i den här rackan. Alltså en kalorikärna, det är nog inte helt fel. Men den här toastmackan, det här var nog bland det sjukaste jag har käkat. Jag kanske ser jätteläskigt, men det här var brutalt. Vi kliver vidare till pannkakorna. Vi testar dem bara helt plain så här. Wow. Okej, vi kör med lite, vad är det, sirap eller honung eller vad det nu är. Dänker lite. Lite jordgubbar. Lägger på den här. Dammar. Hörrni, det här är sjukt. Det här är sjukt. Det här är min frukost. Sen ska jag hoppa på ett plan och käka lite mer där. What to say, what to do. Nej hörrni, jag kommer damma i mig det här. Jag kommer sitta och må lite bra nu. Mitt flyg går om en timme och 20 minuter. Så jag kommer behöva rulla till gaten om kanske 40-50 minuter. Så jag kommer sitta här och avnjuta måltiden. Tänk att jag kliver runt lite i loungen och kollar om det finns något annat som är nice och värt att filma, så gör jag det. Sen vet jag att man får typ inte filma på den här flygplatsen. Men jag vet hård om det, jag blev tillsagt förra gången. Jag vet inte hur det är i loungen när man ens får filma. Jag skiter i, jag har ställt upp kameran ändå bara. Jag kör till som säger åt mig, men om jag får filma, om det går, om det är något nice runt omkring, då gör jag det. Skål på er. Känner jag inget? Jag körde en runda två här nu på... De har ju lite bufféer också, så jag var och hämtade lite goda grejer. French toast och scrambled eggs och lite efterrätter. Varför inte testa efterrätter? Efterrätter går alltid hem. Äggröran, det säger ju allting. Speciellt om en hotellfrukost, om det är bra eller dåligt. Nu är inte det hotellfrukost då, men vi kör ändå, vi testar. Den var sjuk. Den var jävligt bra. Alltså, riktigt bra. Vi testar med champinjoner. Nice. Hash brown. Så har vi en french toast med någon choklad på det. Alltså, för att vara liksom från en buffé som du bara tar därifrån, så är det riktigt bra. Men det finns ingen french toast någonsin, tror jag, som kommer vara bättre än den jag och Anton käkade uppe i den sviten när vi var i Beverly Hills och körde dyrbar så billig resa. Om ni inte har sett den videon, kolla in den. Vi beställde in hur mycket frukost som helst upp på vårt rum. Alltså det var det sjukaste någonsin. Det var så gott. Men det här var inte dåligt. Det var riktigt bra. Äggröran var helt störd. Helt störd bra. Ska vi testa den efter detta också? Jag vet inte hur man ska äta den här. Jag är så försiktig här.
Det där var någon sån här muffin-variant. Den här var sådär. Och den här var bomb. Det här var någon sån här salted caramel med typ mörk choklad. Och det här är riktigt bra. Mäktig som fan. Det är bra. Vi testar ut utbudet här. Vi måste ju verkligen... Alltså, har man first class, då ska du fan utnyttja varenda liten del i det här liksom. Hänger first class så länge som möjligt. Utnyttja allting till maximalt. Och det ska vi göra. Satt jag och chillade där och käkade och mådde bra som fan. Och så kollar jag på en tavla. Då står det final call till Stockholm. Kollar jag lite noggrann här. Ja, det är för fan mitt flyg. Så av vad jag kunde se på mappen så har jag en jävla bit att vandra till gaten. Det här är ju typ den tredje eller andra största flygplatsen i hela världen. Så den är ju jävligt stor att vandra runt. Hur som helst, vi hoppas att vi hinner med flyget. Och det vore jävligt tråkigt om vi missar det helt enkelt. Men vi hörs om vi... Ja, hej på er. Vill du säga något i videon? Ja. Tjena, subba på Sampe V2. Exakt, vi flyger på samma flyg också. Det är bra, vi ses där. Tjena, tjena. Okej, det verkar som att vi hann. Ja, det är folk som står och väntar nere, verkar som. Eller? Jaha. Fan, det var inte ens bråttom typ. Jag ser alla löker springer på tjock tröjan väst. This is Sven again. How are you? I'm good. How are you? Good to see you again. Okej. Oj, herregud. All right, allihopa. Vi kom in på planet. Det verkar ändå som att det var lite försenat, så det var lugnt. Vi kom in. Det är fine. Vi klarar oss. Han som jobbar på planet här, så jobbar i first class-området här. Han kände igen mig. Det var samma snubbe som var på planet när vi flög till Dubai. Och jag sa ju till honom att jag höll på att göra en kalori-challenge. Bla bla, jag behöver käka kalorier. Hjälp mig med det här. Jag måste klara det och bla bla. Så han bara skakade min hand och bara, hello, it's you, hello. Jag tänkte bara säga tack och adjö för den här videon i alla fall. Nu sätter jag mig på planet på vägen hem till Sverige. Och kommer fortsätta leverera lite sköna videos därifrån. Och det var tre, eller var det två eller tre jävligt sköna dagar i Dubai. Som sagt, den kalorivideon kommer komma ut efter den här videon. Så glöm inte att kolla in den. Alltså det är en video som förtjänar att titta på 110%. Nu kommer jag njuta, har det flyget på vägen hem. Det kommer nice som fan. Så tack för att ni kollat hela vägen hit. Glöm inte att subba, likea, kommentera. Vet du vad? Skit i det. Eller så gör ni det om ni vill. Godnatt på er.